Ja, 2017 så är kärnvapen den kanske hetaste politiska frågan i världen just nu. Så är det faktiskt. Nordkorea och USA hotar ju att förgöra varandra på grund av just kärnvapen. Och president Trump, han avskyr ju kärnenergiavtalet med Iran. Så därför känns valet av Nobels fredspristagare i år kanske extra viktigt. Det går till den internationella kampanjen för att avskaffa kärnvapen, ICAN. Ni ska höra hur den norska Nobelkommittén förklarar varför. The organization is receiving the award for its work to draw attention to the catastrophic humanitarian consequences of any use of nuclear weapons and for its groundbreaking efforts to achieve a treaty-based prohibition on such weapons. Ja, så lät det gå. Jag säger god morgon till utrikesminister Margot Wallström. God morgon. Kämpat och brunnit för länge för det här med att minska och förinta kärnvapen. Känns som ett värdigt och viktigt val i år. Ja, värdigt och viktigt och värdefullt och välförtjänt skulle man också kunna säga. Mm. Det här är en organisation som samlar flera hundra organisationer, gräsrotsorganisationer runt om i mer än 100 länder. Och det är en fråga som är motig därför att alla förstår att det här kommer att ta tid och man har ett ganska massivt motstånd från kärnvapenstaterna. Mm. De har gjort det bra. Och det är ju som jag sa otroligt aktuellt just nu. Vi har ju den eskalerande konflikten mellan Nordkorea och USA och där faktiskt Trump hotar att förinta Nordkorea i generalförsamlingen i FN. Där du satt med och lyssnade på det här talet och vi har också det här viktiga kärnenergiavtalet med Iran. En del menar då att just kärnvapenavtalet med Iran skulle fått priset istället. Att det var liksom ett mer konkret exempel på att man har lyckats med någonting då. Ja, och det kan man ju alltid önska att det ska vara någon annan, men nu ja. Blev det så här och kärnavtalet är ju ett exempel på hur det här borde förvandlas till konkreta avtal som verkligen gör skillnad. Så att de hade också förtjänat ett pris naturligtvis för det. Mm. Men i övrigt så befinner vi oss i ett väldigt allvarligt läge för världen. Vi har Nordkorea som utför bomb- och missiltester olagligen och hotar inte bara sina grannar utan också resten av världen. Mm. Och vi ser som sagt en väldig tröghet i alla förhandlingar om existerande avtal och att förnya dem. Mm. Och i själva verket så moderniserar man kärnvapenarsenalerna. Så om man tänkte sig att det här skulle se ut som någonting som kan fungera avskräckande så kanske man skulle behöva några hundra. Idag har vi 15 000 kärnvapen och vi har 2 000 stridsspetsar. Och det här är ett så allvarligt läge så att världens länder reagerade ju och sa att så här kan vi inte ha det. Och det finns mer av en humanistisk och moralisk hållning gentemot det sista massförstörelsevapen som inte är reglerat. Ska vi ta och titta på en karta med vilka länder som faktiskt har kärnvapen idag? Om du ser den där, va? Ja, det är ju de gröna är de som har det lagligen är fel att säga, och de röda är de som har skaffat det. Vi ska tillägga att Israel antas ju ha det där också. Och som av en händelse, Margot Wallström, många av de där gröna länderna, de sitter ju också i FNs säkerhetsråd och har dessutom veto. Ja, jag påpekade det faktiskt när jag var där och när vi pratade om den här frågan, att där finns egentligen hela världens hållning, olika hållningar till kärnvapen representerade. Länder som har haft det och gjort sig av med det. Mm. Länder som har drabbats av det, eller ett land, Japan, som har drabbats av det. Men också länder som tillhör regionen där man har sagt att vi vill inte ha kärnvapen. Men kom ihåg att det är två länder som står för mer än 80% av alla kärnvapen. Jo, det är det ju. Men de har ju också vetoröst i FNs säkerhetsråd där Sverige sitter med som ordförandeland för tillfället. Det får ju också konsekvenser på konflikthantering såklart. Man har två maktmedel. Man har kärnvapen och man har vetorätt i FN. Ja. Det är riktigt, men vi kan ju inte tillåta kärnvapenstaterna att utöva vetorätt kring frågan om hur vi ska ha det med kärnvapen i världen. Och det var ju därför som 122 länder kom samman och sa att nu beslutar vi om en konvention
mot kärnvapen. Mm. Det här är det sista massförstörelsevapen som behöver regleras. Mm. Men det som känns lite, vad ska jag kalla det, lite pinsamt då, det är väl det att Sverige var ett av de länder som tog fram det här, konventionen. Men i Sverige så tvekar man om man ska skriva på det här eller inte. Det är ju lagt på, det ska ju utredas och så vidare. När vi har sagt så här, det är inte pinsamt, utan det är faktiskt... Ja, då hade vi skrivit på det i så fall. Ja, vi skrev på. Vi skrev ju på i ett första läge. Ja. Vi var med och drev fram den här konventionen, men precis i likhet med ett annat land som vi har gått hand i hand med när det gäller kärnvapennedrustning, nämligen Schweiz, så sa vi att vi behöver tid, eftersom det gick på så rekordfart att faktiskt besluta om det här, så behöver vi också titta på hur kan det tjäna konventionen vara inte bara normgivande utan också praktisk. Och då kan det handla om allt, hur ska man verifiera den? Det är inte ett alldeles tydligt språk med verifikation. Hur ska det stämma med vår egen lagstiftning? Så vi säger vi tar oss tid att se till att det blir också ett praktiskt verktyg. Men vår inriktning har ju varit att vi är med i det därför att vi vill skriva på. Det har ju varit vår inriktning hela tiden. Mm. Men det sägs ju också då att det har ju till och med försvarsministern har fått ett brev till och med från amerikanska försvarsministern som menar att det här kan få konsekvenser för samarbetet mellan Sverige och USA om vi skriver på. Det sägs ju att Peter Hultqvist vill skriva på försvarsministern. Och du vill inte det, men du vill det. Nej, men så här är det. Regeringen agerar som en. Och vi har kommit överens om att för det första, vi beslutar självständigt om vilka konventioner vi ska skriva på. Vi ska inte utsättas för påtryckningar eller hot från någon. För det andra så är det rimligt att vi ser också hur kommer det här att påverka på något sätt de samarbeten som vi har. Vår inriktning har varit att vi ska kunna göra precis som idag både och. Stå för en kärnvapenpolitik som är tydlig och vår syn på kärnvapen, men också vara, faktiskt kunna ha samarbeten. Och det sa ju också ICANs ordförande att de räknade, tycker att det är självklart att man ska kunna göra både och. Men blir det tydligt då när vi inte har skrivit på än så att säga? Och finns det en konflikt mellan och Peter Hultqvist i den här frågan? Det är väldigt få länder som har skrivit på och ratificerat redan. För det här var ju i somras, så det var bara för en kort tid sedan. De flesta länder vill ju se vad innebär det här för vår egen lagstiftning, så att det blir ett praktiskt verktyg. Och sen så förhoppningsvis kan man skriva på och ratificera. Och då är det bra att vi kan också titta på hur påverkar det våra samarbeten, hur påverkar det vår vapenexport. För så ni är inte oeniga då inom regeringen? Vi är inte oeniga, utan vi har enats om att vi ska göra en sån här utredning i första hand. Och vår inriktning är ju den att vi fortsatt ska kämpa mot kärnvapenanvändning. All right. Vi fortsätter på samma ämne, men vi förflyttar oss mer vad det gäller konflikten mot Nordkorea och Trump. Du satt ju med i FNs generalförsamling när Trump höll sitt första tal i generalförsamlingen. Vi kan väl påminna oss lite om hur det lät. Mm. The United States has great strength and patience. But if it is forced to defend itself or its allies, we will have no choice but to totally destroy North Korea. Rocket Man is on a suicide mission for himself and for his regime. The United States is ready, willing and able, but hopefully this will not be necessary. Ja, du satt här och skakade på huvudet när du hörde nu också. Du satt och lyssnade på det här i samma rum så att säga. Kan du beskriva stämningen då när han bland annat sa detta, president? Det är klart att det gick ett sus genom publiken. Det här var, tyckte jag, fel tal till fel publik vid fel tidpunkt. Mm. Därför att här satt hela världens länder. Här skulle vi tala om det som är gränsöverskridande hot och utmaningar och problem och möjligheter. Och så blev det istället väldigt nationalistiskt tal, lite bombastiskt, och så blev det ett direkt hot. Mm. Du sa att han till och med bröt mot FN-konventionen. Nej, jag tycker att hela FNs idé är ju att vi ska samarbeta, att vi faktiskt ska använda fredliga medel. Man hotar inte med att utplåna ett annat land. Så att hela grundtanken med FN måste ju uttryckas också i hur vi använder språket en sån här gång. Men å andra sidan så är det ju så här att också Nordkorea använder samma slags ordkrig, och det här blir bara värre och värre. Mm. Men Margot Wallström, Sverige är ju ett av få länder som har en ambassad i Pyongyang, i Nordkoreas huvudstad. Och ni har ju, senast gjorde ni det, både du och statsminister Stefan Löfven slängde ut en treva och sa att vi kan hjälpa till med medlingen. Gör Sverige det aktivt idag mellan USA och Nordkorea? Ja, vi har
med hjälp av till exempel också Fredsinstitutet, SIPRI, så har vi ordnat dialog mellan ett antal länder i den här regionen. Och jag tycker inte att jag vill ge intryck av att vi skulle kunna gå in och medla aktivt eller ge intryck av att vi kan liksom lösa hela den här konflikten. Men det är ju helt tydligt att det finns ingen militär lösning på den här frågan, utan man måste komma tillbaka till små steg för att skapa förtroende och minska spänningarna. Mm. För det här kan ju bara sluta i katastrof om det fortsätter så här. Du är politiker och du är slipad inom det och så vidare. Men om man hur du tänker liksom bakom det, hur rädd är du för att någon av de där två faktiskt ska trycka på knappen? Sanningen är att med kärnvapen idag så lever vi väldigt farligt. Därför att beredskapsnivån är så låg. Alltså man har några minuter på sig att reagera också på sånt som kan vara ett tekniskt fel. Och där har vi arbetat väldigt aktivt i sådana organ som faktiskt nu försöker att se till att man i alla fall ökar så att säga, tidsramen inom vilken man måste svara på det som verkar vara en attack. Och du vet, idag med desinformation och cyberattacker och möjligheter att liksom skapa fake news, så skulle ju det också kunna inbegripa att man faktiskt reagerar felaktigt på ett hot som kommer. Så att det här måste vi jobba väldigt aktivt med. Så utan att överdriva, det är ett rejält hot att någon kan trycka på en knapp idag? Ja. Det är klart att det är ett rejält hot. Och det är ett större hot än vad det var för två år sedan kanske. Och det är därför som det är så viktigt med den här normbildningen och hela den här frågan. Så att det här är därför så glädjer det i alla fall mig väldigt, som har kämpat länge för att vi skulle se till att vi får en ordning och en norm mot användning av kärnvapen och hot med kärnvapenanvändning. Ja, ni där hemma kan ju faktiskt chatta nu med Margot Wallström också på Nyhetsmorgons Facebook-sida. Det finns ju mycket att prata om, såklart om kärnvapen, men även utvecklingen i Spanien, Katalonien, folkomröstningen där. Ja, ställ vilka frågor ni vill om utrikespolitik och vad som händer i världen nu. Så om, låt oss säga, knappt 10 minuter så sitter Margot Wallström framför datorn och svarar på era frågor. Så ta nu den chansen, alltså Nyhetsmorgons Facebook-sida. Margot Wallström, tack snälla för att du kom hit. Tack så mycket. Hoppas att ingen trycker på någon knapp. Nej.